Sändningarna från race sponsras av Dunlop, Mobilett, Ericsson och Prokurator. Ja, det är bara 4 poäng som skiljer topptrion nu i STCC efter 16 genomförda race. Jens Edman, Volvo, leder 131 poäng. 2 fler än Audis Tommy Kristoffersson. Och så har vi Roberto Corciago på tredje plats. I privatkuppen, ja, där leder Tobias Johansson före fjolårsmästaren Magnus Krogström och Dalarnas Thomas Engström på tredje plats. I Synsam Trophy, där har man nu slutat tränga som första platsen. Efter raset på Gelleråsen för 14 dagar sedan så har norrmannen och nyutexaminerade nordiska mästaren Kaibor Andersen gått upp på första platsen, leder 13 poäng över Kumlas Lasse Karlberg, och på tredje plats så har vi Skånes och Ducatis egen Stefan Folkesson på vars hemmabana vi ska tävla just nu. Ja, Jens Edman, du leder mästerskapet nu med 2 poäng, men vi är i Audi-land. Hur tänker du inför det här racet på Knutstorp? Ja, det här är tufft, det vet jag. Att första hälften av loppet kanske jag kan hänga med rätt så bra när mina däck är rätt så bra. Sen de sista hälften av racet, då blir det tufft. Audi är ju väldigt starka mot slutet och med deras fyrhjulsdrift så sparar de däcken ganska mycket mot vad vi gör då, så att det kommer bli jobbigt. Nej, taktiken är ju, vi ser loppet som är separat och tänker inte så mycket på sammandraget, utan vårt jobb är att försöka samla så mycket poäng som möjligt idag och framförallt inte ställa av i första heatet här nu så man inte får någon kvaltid och inga poäng i första, utan helt klart samla poäng och så får vi se vad långt det räcker. Startar på från andra ruta idag. Vad kan du göra mot Kaibor? Ja, jag tror inte han är oslagbar på något vis, utan jag kommer nog kunna spöa honom. Kan det bli ett race mellan dig och Kaibor här nu? Det vore kul. Helt klart. Jag har sagt att jag ska köra det racet här för att vinna, och vi ska köra nästa race för att vinna. Och det är liksom, det är det som står på planen. Hvis man begynner att tänka poäng så tror jag det kan förstöra mer än vad det gör det bra. Varmt välkomna ska ni vara allihopa där hemma till Ring Knutstorp i Skåne och den 17 och 18 deltävlingen i The Swedish Touring Car Championship, där kampen om det svenska mästerskapstecknet går vidare. Ja, Hasse, ännu en förunderlig grid med privatföraren Tobias Johansson längst fram, och sen har vi Thomas Nyström framför Karl Rosenblad, 40 kilo flash långt bak, och så de båda Audi-bilarna här. Vad är detta egentligen som pågår? Ja, det är en mycket spännande. Jag har ju nämnt den här banan som en typisk Audi-bana förut. Det har ju visat sig igen nu då. Det var kanske inte riktigt den vi trodde skulle stå på. Men Roberto Colciago tog 2 segrar här för några veckor sedan när vi här åkte. Och då var ju Tobias i och för sig 3 på pallen. Och nu står han i pool. Helt fantastiskt. Och han bara konstaterar ju den grejen idag när man snabbat på warm-upen också. Förvånansvärt är väl kanske att se att Kalle Rosenblad då var så otroligt snabb på den fria träningen i fredags. Och sen tappar 7/10 när vi kom på tidsserien igår, och Kalle kan inte förklara någonting. Han var snabbast av alla. Ja, helt fantastiskt. Och 4 varv dessutom. Jag måste helt enkelt locka så mycket jag kan här. Jag har Kristoffersson bakom mig, det blir inte lätt, men det måste bli poäng. Thomas Nyström har gjort en otrolig uppryckning, står före Kalle. Colciago står före Kristoffersson, och Kristoffersson ligger före i sammandraget och poängen. Vi har jobbat stenhårt för det. Vi har fått lite nya grejer på bilen också till det här racet, så att jag hoppas att det fungerar bra. Vad är det som har betytt så mycket? Det är inte några stora grejer precis, men det är lite ändringar på framvagnen som vi har gjort, och det verkar slaga väl ut. 2 millimeter bredare har jag hört. Ja, det är inte mycket. Det kan ju tyckas fjantigt nästan, men det känns. Det gör det.
Du var snabbast på kvalet, du var även snabbast på warm-upen i morse. Ska du vinna det här också, hade du tänkt? Det är ju målet, absolut, vet du. Och längst fram hittar vi alltså då i pole position Tobias Johansson i sin Audi. Han jämte sig Jens Edman i sin Volvo S40. I andra ledet Roberto Colciago och Thomas Nyström. I led nummer 3, Kalle Rosenblad och Tommy Kristoffersson. Och så Janne Flash står fjärde led, sjunde plats. Vi ser honom Pontus Murt i Opel, Mattias Andersson och Niklas Karlsson i femte. Och så Hallén, kul, BMW:n uppe där i sjätte startled. Dr. Persson, underskattat, visar sig vara väldigt duktig hittills framför Lovén och Hubberberg. Bra kört av Dr. Persson, tycker jag. Ja, väldigt bra. Anders Hammel i nummer 8 och Thomas Engström i sin Chrysler. Och sen hittar vi lite Peter Sundberg och Karmäken och Klausen och en ny kille, Håkan Ros, som har hyrt en S40 också. Klausen som åker Honda ska vi tillägga där. Du har fortfarande den gamla bilden kvar när vi åker bakåt med Tobias Johansson och genom sista kurvan lite upp på startrakan. Vi har Colciago bakom till höger, Jens Edman, Nyström bakom honom och Kristoffersson ligger bakom. Så grönt ljus och så axlar de upp båda två. Fyrhjulsdrift mot fyrhjulsdrift ner mot den första kurvan. Och så kommer Kalle Rosenblad på insidan 200 meter kvar. Och så täta inbromsningar. Kalle till höger, Nyström till vänster, sandwichar, Colciago in i Ronny Pettersson-kurva och slår ihop. Och så kommer Kalle, fantastisk start från Kalle Rosenblad. Från femte till andra plats. Och så blir han efter Jens Edman. Nu Tobias Johansson först, Kalle Rosenblad tvåa, Jens Edman trea. Och så Colciago på fjärde plats, bakom från Nyström. Ja, här åker vi Nyström, vi ser Nyström tar sig förbi Pontus Murt. Det måste ju ha hänt något till Pontus där. Men ensam majestät så här långt har du Tobias Johansson. Han gör ju ett jätteryck. Samtidigt då så Edman är upp och stöter på Kalle Rosenblad. Och han har ju Kristoffersson bakom sig. Två bilar kör av i gräset ner mot, mot Nilsson-kurvan, ner mot Lito-kurvan igen. Men det är fortfarande väldigt tätt. Hallén före Hubberberg på väg ner, Engström, Lindblom och så kommer Alfan långt, långt ut. Det ryker om Lovén som har varit ihop. Säkert en plåt som har gått in i hjulet där, tror du inte det? Ja, det är väl någonting som har skurit in, en bakskärm som har gått in i någon av startsmällarna här naturligtvis. Tobias Johansson, 28 år från Hedemora, samma som Tony Rickardsson, världsmästaren. Och sen så har vi efter honom Kalle Rosenblad fortfarande, Jens Edman, Colciago på fjärde plats. Alltså Audi, Nissan, Volvo, Audi när Niklas Lovén. Synd om Niklas Lovén, han har inte haft något flyt i år, rullar in i depån med sin Vauxhall-Vectra. Det är alltid någonting från honom tyvärr. Liten lucka har de fått den här kvartetten med Janne Flash fortfarande jagande sig fatt nedlastad med 40 kilo som han fick till segern på i Karlskoga. Så lyfter fram hjulen över krönet där på väg mot tårnålen. Colciago uppvaktar Jens Edman från sida till sida, höger till vänster. Vilken sida kommer han på? Där är han förbi, Colciago är förbi och uppe då på tredje platsen. Då har vi Tobias Johansson, Kalle Rosenblad, Roberto Colciago, Jens Edman i den första fyrkvartetten skuggad utav Janne Flash Nilsson och Tom Kristoffersson, ärkerivalerna. Och bakom dem kommer Mattias Andersson då, som vi hoppas ska få lite fart i den här Vauxhall-Vectran också. Men ut på rakan är alltså Tobias Johansson då. Kalle Rosenblad, vi ser hur bilarna går ner på rakan ungefär 225-230 km i Mönneberg höger. Tre snabba nedväxlingar i Ronny Pettersson-kurvan som är svår att ta. Asfalten är dålig här och det är halt och det ser vi på Edman som kommer långt upp på kurvsen. Och det tappar man lite på varje gång, eller hur? Absolut. Det är precis som man kör mot varvstoppet. Du vet den här och går mot 8500 varv. Det är inte heller bra. Du tappar någon tiondel varenda gång. Och det gäller ju att känna de här små bitarna. Alla varv för att kunna placera sig långt. Kristoffersson på insidan i vänstern upp mot förbacken då, och i Janne Flaschen är framför till höger och Kristoffersson på vänster, så går in på högersidan, så går han ner, så kommer Janne Flaschen på utsidan och han är förbi. Kristoffersson är förbi Janne Flaschen. Kristoffersson uppe på femte plats nu, men det ryker oroväckande om hans Audi. Det ryker väldigt mycket om hans vänstra framskärm. Det var ju inte bra. Det såg inte speciellt snyggt ut. Jag vet inte vem som gjorde rätt eller fel där. Han försökte finta på vänster och se in på höger och Janne kanske inte såg det. Jag vet inte, men Janne styr in och det är en oundviklig smäll. Och det ryker nog fruktansvärt, hela bakåtfångan är av. Och även från Jannes bil ryker, men det har inte gett upp ännu, sida vid sida. Ner mot Ronny Pettersson kommer de här. Janne Flash sätter in en motattack. Och det är klart, det kanske inte går så fort med den bilen som ser ut på det sättet. Men Janne Flash har tagit tillbaka 50-platsen och ligger alltså före Tom Kristoffersson i detta nu. Vi åker med Krokström. Och samtidigt då som Krokström tar sig förbi Thomas Engström. Aj, och färdigåkt för Janne Flash Nilsson. Ja, sönder gick det. Nej, det höll inte tydligtvis följden utav smällen med Kristoffersson uppe i hornhållen, ja. Det ser ut som en punktering på höger bakhjul. Färdigåkt, synd för Janne Flash Nilsson. Femte plats just nu med mästerskapet, 115 poäng. Ja, han ligger en bit efter, det här hade han inte alls råd med. Tobias Johansson ändå, lucka, lucka, lucka till Kalle Rosenblad, Colciago och Jens Edman. Ja, hur tänker Jens?
Ja, Jens, som han sa tidigare, det gäller ju att samla poäng. Det är likadant för Kalle Rosenblad. Samtidigt då som åkte med Kristoffersson in i depån. Här har ju en man som är borta tillsammans med Färs uppe de här fem i topp. Kristoffersson, tvåa i mästerskapet, bara två poäng efter Edman. Så det här ser ju bra ut för Edman just nu, om man ska säga så. Så kan man ju se det i hans ögon. Fulla läktare. Och Kolsjago då som jagar Kalle Rosenblad. Full rull upp och in i vänster. Innan attacken här så går han sida vid sida och så trycker han på. Kommer långt ut. Han vallar mot Nissan Primera bilen. Kalle kommer långt ut i gräset och försöker ta sig upp på banan igen. Ja, rätt eller fel. Hårt var och man får inte ta stöd när Mattias Andersson har snurrat oturligt från sin sjätte plats. Väldigt synd för Mattias. Fico hade behövt en bättre start på den här dagen än det här, det måste vi säga. Absolut. Febrilt arbete i depå. Här kommer han ett varv efter och ska nu varvas av Tobias Johansson. Underbarnet i sin bil som startade sin racingkarriär bara för två år sedan. Kolsjago på andra plats, Jens Edman på tredje plats och Kalle Rosenblad, en av aspiranterna på svenska mästerskapet i år, in i depå. Definitivt hade han inte råd med det. Jag måste ha poäng, sa han ju förut. Precis, nu är Rosenblad, Kristoffersson och Flash borta utav de här fem i topp. Nu är det bara Kolsjago och Jens Edman kvar där uppe som ligger och slåss med varandra här nu på andra och tredje platsen. Skaran och aspiranter blir färre och färre. Bakåt från Nyström. Och så har vi då kroken som ska luras här i hårnålen. Så går han till vänster igen. Och så kommer han. Och där skjuter som en kanon, kastar han sig förbi. Ner mot Nilsson-kurvan och ner mot Lito-kurvan. Och Krokström är förbi och uppe just nu på vad då tror vi? En sjätte plats kanske. Och där ser vi just skillnaden i accelerationen. Oj, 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 oj. Aj, aj, aj. Håkan Rose, den här nyhyrda S40. Sätter den rätt i barriären efter att han gått över Engelkoknäppen. Och parkerar inte på. När Hubbeberg upp fighten med Nyström. Hubbeberg som alltså kört förra året på 1.035 här och nu i år kör på 1.01.89. Och här ligger han och jagar Thomas Nyström, gamla teamkompisen i Nissan när de, från det när de åkte Honda tillsammans. Vi ska se om man kan ta sig förbi honom ner. Slipstreamar hela rakan ner och det kan väl bara sluta med ett omkörningsförsök. Inbromsningen här i högerkurvan. Den kommer nu. Kommer inte nu. Det gick inte, vad det gick inte. Nej, det var nog så att aerodynamiken är ju bättre. Normalt brukar ju Honda vara lite snabbare än Nissan ner. Men den här gången klarar inte Hubbe av att ta Thomas Nyström i varje fall. Nyström som tappade mycket starten men kvalade ändå väldigt bra. Långt, långt fram. Och när jag pratade med Jail för ett tag sedan, han sa det att det inte Thomas fel att det inte har gått så bra i år. Han har haft något problem med motorn, inne i motorn. Det ser vi ju nu. De har hittat felet och han är uppe på front row igen. När vi åker med Tobias Johansson på väg mot mål i detta, det 17:e racet i Swedish Touring Car Championship och det är alltså i så fall den första privatföraren som vinner ett STCC-lopp i Sverige. Fantastiskt bra kört. Kolsjago på andra plats och sen ska vi ha Jensa på tredje där. Och varvad kommer här då Niklas Karlsson i sin röda Alfa. Men först i mål innan alltså Tobias Johansson i sin Audi. Och på fjärde plats kommer en annan Audi-kille och privatist, nämligen fjolårsägaren Magnus Krokström. Femma, Thomas Nyström lyckades hålla undan för Hubbeberg som blev sexa. Vi har alltså en privatist, etta och fyra. Tobias Johansson etta, Roberto Kolsjago tvåa, Jens Edman trea, Magnus Krokström och Thomas Nyström. Och i privatförarklubben hittar vi då Tobias Johansson etta före Magnus Krokström och Dr. Persson. Supergrattis Tobias Johansson. Du var snabbast på kvalet, tog pole position, var snabbast på warm-upen. Du ledde från start till mål. Det här måste vara ditt livs bästa race. Absolut, det var det. Helt perfekt var det. Jag var lite hårt med Jensa in i första kurvan, men jag visste att jag tog den första på innen där, då var det lugnt. Han skulle ju inte kämpa mot i alla fall. Jag kommer ihåg när Matt Neal gjorde likadant. Han blev den första privatföraren i BTCC och vinna ett race. Och du blev den första i Sverige som gjorde det. Ja, vad skönt var det. Fan vad härligt. Får du någon extra bonus för det? Han fick en miljon vet jag. Ja, det borde man ha kanske. Magnus, det sista jag hörde så har du pole position för nästa dag. Ja, de säger det. Ja. Jag hade ett bra varv. Jag vet inte om det var tredje eller fjärde. Jag fick fritt. Jaga Nyström som var en bit fram. Så att bilen funkar fantastiskt bra. Fyra STCC blev det väl? Det måste vara rätt nöjd med. Ja, efter att ha startat 18 så får man vara väldigt nöjd med det. Det är utan tvekan så. Nej, det var ett perfekt race. Inga incidenter eller smällar eller någonting. Utan bara nöta på och det plockar ju en efter en. Så det var jätteskött. We'll be right back.
Så mina vänner, har blivit dags för en åttonde deltävling i Synsam Trophy Supersport 600. I pole position inför dagens race så har vi Kai Borg Andersen. Bredvid honom Castro Hondas Per Johansson. Bredvid honom Jimmy Lindström Suzuki. Och längst ut på fjärde plats här så hittar vi Yamahas Lasse Karlberg. Ja, det här är alltså de fyra första i det första ledet inför dagens race. Men det är ju så att vi vet att Kai Borg leder mästerskapet före Lasse Karlberg. Men trean, fyran, Stefan Folkesson och Rickard Österberg, de står inte här framme. Nej, det är helt rätt. Stefan Folkesson står ju på nionde rutan här idag och har inte lyckats här jättebra. Rickard Österberg är skadad och kommer inte till start alls. Så att vi får se hur det går till här. Jag tror att Stefan kommer i alla fall att tända till ordentligt på racet, men det kommer bli tufft. Men det är ganska roligt så tillvida att femman och sexan i mästerskapet just nu, Per Johansson och Jimmy Lindström, de står här uppe i första startled. Så att det kommer att bli förändringar i tabellen efter det här racet, det kan ni vara säkra på. I pole position Kai Borg Andersson, på andra plats Per Johansson, Jimmy Lindström och Lasse Karlback i första led. I andra led Lars-Erik Landström, Peter Engdahl, Fredrik Jansson. Och i tredje led hittar vi Jan Greven, Stefan Folkesson, Jörgen Andersson och Micke Nilsson. Kul med Micke Nilsson där uppe i tredje led. De första sju ska vi inte tala om. Anders Petty och Lilja i fjärde led. Och så har vi Marcus Andersson och Alexander Lundgren där också. Stamenkovic, Rosenlund, Lars Rudén och Kotte Granqvist. Och så Ben Ekman, alla längst bak. Och så är det dags att köra. Vi åker just nu med Lars-Erik Landström. Röda flaggan går över. Vi har Per Johansson rakt framför. Kai Borg till vänster. Jimmy till höger. Och så grönt just där. Och så upp på bakhjulet med Landström. Och så wheelar Engdahl hela raka ner. Och så gör Fredrik Jansson en fantastisk start. Den röda motorcykeln nummer ett på skylten. Och man är på väg ner. Men det är Purre först. Och så kommer Jansson tvåa. Och så har vi Jimmy Lindström Karlberg utanför. Vilken start. Alla genom första kurvan. Purre först den blåa ojen. Följt av Fredrik Jansson. Kul att han är med där uppe redan. Helt perfekt kört av Fredrik Jansson som verkar ha fått allting att fungera den här helgen efter allt strul som har varit. Han är redan uppe på en fin andra plats. Och Karlback fyra nu före Engdahl, före Per Johansson också. Vi åker med Karlback och så kommer Peter där, går långt ut och så tar Karlback tillbaka den platsen. Då har vi Burre först, Fredrik Jansson, Jimmy Lindström och Lasse Karlback med en spräckta knäskålen på väg ner mot Gunnar Nilsson-kurvan. Så säger vi, och ska vi också säga att Stefan Folkesson fick en bedrövlig start nere på den fjärde, den sista platsen någonstans här. Men banan är torr och fin och man kör över sak på Dunlop-däck och Metzler-däck. Och det här är helt olika blandningar, helt olika hårdhet. Ja, det är det. Och man måste upp till 60-80 grader för att Metzler-däcken och Dunlop-däcken ska fungera. Och vi vet att Jimmy har haft lite problem i början på racen. Men sen har han grepp så det räcker till att bli över. Sätter Karlback in attack på rakan på Jimmy Lindström. 44 där till vänster i bild. Och så vem bromsar senast? Det gör Karlback som tar Jimmy Lindström på insidan. Där med uppe på tredje platsen. Dubbelt Honda framför Lars-Erik Landström från Haparanda när vi går igenom S1 på baksidan och upp mot Engelkopp. Knicksen och ner tillbaka mot spikertornet igen. Men det är Burre, Jansson, Karlback, Jimmy Lindström, Per Johansson, Landström och Peter Engdahl följt av Petjo Lilja när vi är ute på detta varv. Upp i backen igen där framgjort reser sig och man får luta sig fram på hojen för att få ner och kunna svänga. Ja, där ser vi också att NGK-krönet är en hårig böj. Man kör alltså i 140-150 och helt blint nerför. Bakåt med Jimmy Lindström från Stockholm, Per Johansson från Hällestad, bonden där bakom som var med och vann här förra gången det begav sig. Och tittar vi nu på Jimmy Lindströms bakläck så ritade svarta spår nerför böjen där. Det här går otroligt fort redan i racet fast inte har kört så många varv. Obegripligt hur man kan köra på sladd på det sättet att man lägger svarta lakritsränder i nedförsbackarna som Jim Lindström gör. Och nu ser vi det ser ut som det är en hoj fast det är fem hojar i bredd här i inbromsningen, Johan. Och Landström attackerar Jimmy på insidan men det håller inte. Karlberg tar Jimmy på utsidan och så har Micke Nilsson med där bakom också. Mycket bra kört av Micke Nilsson som det har släppt helt för. Det var ju satt i huvudet på honom, sa han, men nu är han tillbaka. Ja, han är definitivt med i matchen och börjar åka på riktigt fina tider här på ungefär 1-0-2. Tätt mellan Jimmy Lindström och Karlback och Jimmy kommer på insidan och Karlback i vänstern och han är förbi. Ja, det är Jimmy Lindström. Samtidigt som vi ser att Peter Engdahl bromsar på sig, men du ser Jimmy, han sätter in framhjulet jättefint och går in helt enligt i regelboken för Karlback. Och så släpper det för Jimmy Lindström igen. Han går igenom högen efter hästskon. Vänster Karlback, Jimmy Lindström framför och sen så har vi en av Castro Hondas maskiner där framför också. Det måste ha Per Johansson. Se på den härliga stilen Karlback har ut med armbågarna. Det ser ut som ett liggenplan framifrån när han kommer här ner för backen, Karlback. Som har svårt att svänga åt det ena hållet för han kan inte strama åt knät ordentligt och få ner det i backen. Nej, det är svårt jobbat i vissa böjer här. Då ska vi se vad vi kan genom motorkurvan på bakhjulet ut på start- och målrakan igen. Och där wobblar Jimmy Lindström cykel precis som den gjorde förra gången vi var här. Ja, vi kan tänka sig att det är Dunlop-däcken som ställer till att de inte är riktigt varma än.
Här bakom Lars-Erik Landström från Haparanda. Otursgubbe som visar att han är tillhör den absoluta eliten. Ja, men som motorcykeln stannar och han voltar ibland som han gjorde då i Mo i Rana. Per Johansson som sagt var vann här förra gången följt av Jimmy Lindström. Och det är någonstans här som vi kommer hitta den svenska mästaren, tror inte bara. Ja, det är helt sant. Honda-killarna ser otroligt starka ut och Landström ser stark ut. Och framförallt Fredrik Jansson som ligger på en andra plats. Det är ju jättekul att se. Han har också lovat sin pappa att han inte ska behöva plasta kåp på den här helgen. Fredrik Jansson som har varit otursförfull, han är igen svensk mästare, nordisk mästare. Ligger just nu på en åttonde plats i mästerskapet, 64 poäng. Och nu är han tillbaks. Ja, har tappat i de andra tävlingarna. Men nu verkar det som att till och med Kajber har ju en ordentlig ledning. Men titta på Per Johansson som kommer på bakhjulet över den lilla knixen där. Men det är Kajber Andersson först, Fredrik Jansson. Och så kommer Per Johansson på insidan, så är det sida till sida ner. Och så snyggt och fint. Han smeker in hojen på insidan av Fredrik Jansson. Det är bara att öppna dörren. Per Johansson på andra plats, Fredrik Jansson på tredje, Karlberg, Jimmy Lindström och ska vi ha Landström därefter. Och då ser vi ju Jimmy lägga av en liten lackelse med utgången på hastigheten, eller böjen han lägger i trean. Engdahl nere på sjätte plats just nu, en kämpe som voddade bort sig där och blev omkörd av två stycken cyklar. Och är med Lars-Erik Landström igen, Karlberg framför. In i hårnålen på baksidan. Nej, Fredrik Jansson var det. Fredrik Jansson var det framför där. Det innebär alltså att Lars-Erik Landström är på tredje plats nu före Jimmy Lindström. Ja, det är tätt i det här racet och fort på det. Fruktansvärt fort. Vi kör på samma tider som bilarna nästan. Ja, man gör det. Man kör alltså en halv sekund fortare än vad man gjorde på kvalet. Vilket gör mig lite konfunderad. För du har mer bensin i och du har kanske en annan däcksblandning att köra på. Fredrik Jansson, det handlar om märkesmästerskapet, tätt nu mellan Honda och Yamaha. Är det revansch nu? Vi får se här från Landström när han går på insidan av Lasse Karlberg. Karlberg, Jimmy Lindström. Jimmy Lindström har inte börjat attackera riktigt än, fortfarande på en fjärde plats. Du ser också han slår i nästa växel fast han har fullt nedlägg och det är helt... Och så har Peter Engdahl börjat koppla greppet nu på Karlberg där bakom. Peter Engdahl som är en otrolig kämpe. Ja, tittar vi på Peter Engdahls tider så kör han en 200-300 delar snabbare än vad de andra har haft tillfället. Och där kommer han förbi Karlberg upp för backen på krönet igen. Ska han hålla den innen? Han slickar curbsen in i kant och så vågar den och fruktansvärt nästan från bakhjulet. Det innebär att Peter Engdahl nu går upp på en sjätte plats samtidigt som Folkesson kör förbi Alexander Lundgren och då är Folkesson 10 lite längre bakom där. Ja, han fick ingen bra start Stefan och vi vet också att Peter Engdahl debuterade redan 92 så att han har kört en hel del. Vilken veteran, Lars-Erik Landström, Yamaha, jagar Per Johansson nu. Det handlar om andra och tredje platsen. Kai Burre har stuckit, här kommer han. Ja, ska vi prata om debutanter så debuterade faktiskt Lars-Erik Landström redan 90. Så han har också varit med ett bra tag och kört. Och så kommer Jimmy Lindström på insidan utav Fredrik Jansson. Fredrik Jansson kör fruktansvärt fort idag här på Knutstorp. Sida för sida upp över krönen. Vi åker med Landström. Och så har vi Per Johansson. Och så kommer Peter Engdahl förbi Landström med en fruktansvärt fart. Ja, man ser skjuter en kanon. Man ser också att Landströms varvräknare la av sig. Jag förmodar att det är någon slags elfel. För motorn går väl va? Men nej, vilken katastrof. Vilken katastrof för Lars-Erik Landström som behövde det här så mycket. Ännu en gång som Landström då inte kommer i mål, stackaren. Han åker 180 mil med sin buss till varje race och han får inte komma i mål. Men det är Jimmy Lindström före Per Johansson och Peter Engdahl. Peter Engdahl som nu skuggar sin teamkompis som han blev kullåkt av på Gelleråsen för 14 dagar sedan. Men Per Johansson närmar sig Kajborg mer och mer och går upp jämsides efter att ha slipstreamat på rakan. Och han är på väg förbi och så kommer den andra kastrona med Peter Engdahl bakom där också. Per Johansson är förbi Kajborg in i den böjen. Det innebär att vi har svenskt i ledningen inför detta. Den åttonde deltävlingen. Och så går Folkesson i kull. Folkesson som är en aspirant till detta mästerskapstitel. Fredrik Jansson klarar sig vidare ut igen och Folkesson försöker få upp sin hoj. Vilken otursgubbe denna Stefan Folkesson. Det här har han absolut inte råd med när det gäller mästerskapet. Men det är Per Johansson fortfarande före Kai Burre och på tredje plats Peter Engdahl. Och det ser faktiskt ut som Stefan försöker gå på insidan här från Fredrik Jansson och ta med Fredrik i fallet så han har ingenting att göra med detta Fredrik utan han blir helt enkelt påkörd. Men vilken revansch för Honda nu efter katastrofen på Gelleråsen när Kai Burre precis går förbi Per Johansson igen och vi byter ledare i detta race. Kai Burre leder igen före Per Johansson och Peter Engdahl. Dubbelt Honda efter Yamaha med andra ord. Ja, och så vänster-höger kombinationen. Och vi vet också att Peter Engdahl ligger och kör på 1-0-1-6-6-6 vilket är det snabbaste någon har kört här med Supersport 600. Någonsin. Jimmy Lindström med den kvartetten på fjärde plats. Jimmy som också är en av aspiranterna. Och så ställer han sig upp på hojen för att få ner framhjulet över krönet. Han sätter in attack mot Peter Engdahl. Och det innebär att Jimmy Lindström är på väg upp på tredje platsen.
så har vi Karlberg bakom och Micke Nilsson bakom honom. Och vilken lucka de har fått. Ja, det är det. Och så ser vi också att Peter Engdahl har gått förbi Per Johansson upp på andra plats i H-nålen. Och det är inte dåligt kört. Så Peter Engdahl är den snabbaste föran på banan just för tillfället. Kai Burre Andersen, Peter Engdahl, Jimmy Lindström och Per Johansson i den ordningen. Det har vi nu, de här fyra första i detta race. Men det är märkligt hur vi ska kunna slå Kai Burre. Alltså han verkar omutlig just för tillfället. Men som Per sa innan att jag ska ha honom. Och den inställningen, den mentala inställningen Per har, det är den vi behöver se mer av om vi ska klara att slå Kai Burre. Karlberg just nu två i mästerskapet. 92 poäng efter Kai Burre som har 105. Folkesson trea, Österberg fyra. Per 78 poäng på en femte plats. Ja, de har rätt i form ordentligt den här kvartetten. Ja, jag jamma Honda Suzuki. Honda i den ordningen, första fyra, bakåt från Jimmy Lindström. Och där ska vi ha Per Johansson. Ja, han ledde för en stund, sen nu gör han det inte, vad beror det på? Ja, jag förmodar att Kai Burre kanske hade någonting i bakfickan, något S i rockärmen som man säger att dra fram. Men han har gjort ett försök i alla fall, här Peter Engdahl, men det räcker inte riktigt ända fram. Men Kai Burre, denna otroliga norska idrottsman som är så populär och som alltid är beredd att bjuda och vara kompis med de flesta och visa att han kan köra motorcykel fortare än någon annan faktiskt just nu, tar sin fjärde seger. Kai Burre Andersen vinner i Knutstorp. Jag kör för att vinna, säger denna nyblivna nordiska mästare. Och vinnare är alltså då Kai Burre Andersen på andra plats, Peter Engdahl, Jimmy Lindström på en fin tredje plats, Per Johansson på fjärde och Lasse Karlberg. Två Jammer, två Honda och en Suzuki. Ja, Kai Burre, grattis. Fjärde segern för säsongen tar du, trots att du har varit borta två race. Jättebra. Ja, nu går det jättebra. Jag syns att det är samma vilken bana jag kommer till nu, så känner jag att hojen är samma med mig. Och då kan vi göra väldigt bra resultat. Och nu fungerar det jättebra. Ja, det var jävligt skönt faktiskt att komma på pallen. Kai Burre är hopplös svår att ha att göra med. Så han åker ju ruskigt fort och jag hänger inte hans hoj på rakan heller. Så att det är hopplöst svårt att komma ikapp den grabben. Och i mästerskapet har vi Kai Burre Andersen i ledningen före Lasse Karlberg. Ja, Johansson på Honda. Vi har Stefan Folkesson och Jimmy Lindström. I märkesmästerskapet är tätt. Med 218 poäng för Honda, Yamaha 215, Suzuki, Ducati och Kawasaki. Ja, efter sol kommer regn brukar man säga. Och det är precis det som har hänt här nere i Skåne på Ring Knutstorp. Banan är nu dyngsur efter ett litet skyfall som kom. Och det innebär att det blir ännu mer spännande. Det är ännu mer regndäck på bilarna så jag tror nu. Ställningen så inför detta, det 17:e racet i Swedish Touring Car Championship, är den att Jens Edman fortfarande leder 141 poäng. Två fler än Audis Roberto Forciago som har 139. Tommy Kristoffersson ligger kvar på sina 129 och Kalle Rosenblad har 120 poäng. Så att det drar ihop sig mer och mer inför finalen om 14 dagar på Mantorp. Dagens skräll nummer två kan vi säga, vad Tobias Johansson som tog pole i första racet, är att Magnus Krokström, också han privatförare med Audi-bil, har tagit pole position. Här kommer resten av förarna på grillen. Ja, pole i det andra hitet hittar vi alltså då Magnus Krokström. Thomas Nyström på andra plats, i andra ledet Tommy Kristoffersson och Tobias Johansson. Led nummer tre innehas av Jensa Edman och Roberto Colciago. Och så Rosenblad efter det. Och så har vi lucka, för där ska det stå någon annan. Ja, det var Petra Lee som skulle stå där som fick ett kardanaxelbrott tyvärr. I led nummer fem är Flash Nilsson tillsammans med Janne Lindblom. I led nummer sex, Dr. Persson och Hubbeberg i sin Honda. I led nummer sju, Mattias Andersson och teamkompisen Niklas Lovén. Thomas Engström och Fredrik Sundberg som är tillbaka och gästspelar, jätteroligt. Anders Hammer visar att han går fortare och fortare. Och Klausen, som sagt, var kör i en Honda följt av Mäkinen i Alfa Romeo. Så saknas någon igen. Ja, det var Håkan Ros då som åkte av i sin S40. Och så är safetykaren på väg in och det innebär att det är fritt fram och köra så fort vi får grönt ljus. Krokström till vänster, Nyström till höger, följt av båda Audi-bilarna. Tobias är där, Janne sticker ut och tittar efter lampan och det är grönt ljus och så dras tempot upp igen. Janne försöker närma sträcket, följt av Dr. Persson. Man ser nästan ingenting om man inte ligger först, som Magnus Krokström gör när han går in i första böjen. Följt av Nyström fortfarande på andra plats och så Lindblom får en snyting utav Kristoffersson för Lucas Colciago. Och så kommer Kalle långt ut också. Hubbe är bra med, precis som Fredrik Sundberg och så Alfa Romeo med Karimäkinen. Ja, det var ju typiskt det här att Lindblom och Kalle Rosenblad, att det ska bli några som får betala för det här och åka ut i betan och sen ut i gräset, då finns det ingenting att göra. Och Krokström får ett jätteförsprång direkt, rycker han ifrån med sin fruhjulsdrift. De går upp för backen upp mot Ånålen igen och det är tätt som ni ser. Och vindrutetorkarna går för fullt.
Det är jättesvårt att se. Och Tobias Johansson sätter in attack mot Löfven. Det handlar om 7-8 platsen som Tobias tar där. Du är uppe på 7 nu, alltså Löfven 8. Och Janne Flash 9 och Mattias Andersson på 10 plats. Mattias som kvalade in 60 efter poltiden. Och det var bättre än när han var här sist. Som han sa, men förra året då vann Fredrik Ek och båda rejten. Janne Flash Nilsson sätter av Löfven rätt ut i räcket. Rätt eller fel? Ja, frågar man Pico Troberg så har du inte rätt här i fall, det kan jag ju tänka mig. Nej, det är dyrt det här, säger Pico, det är det också. Ja, det är high tech och det ska inte sitta räcket. Och det ska inte sitta gravel trappen heller som Janne Lindblom gör med sin S40. Men det är Magnus Kroström som håller ledningen fortfarande före Karl Rosenblad. Och så har vi Colciago. Och så smäller den och fruktansvärt. Jan Sedman sätter bilen rätt in i räcket. I armkorräcket, och vi får hoppas att han inte skadar sig. Då har vi alltså Löfven av, vi har Jens Edman av och vi har Anne Lindblom av. Det här är en katastrof, det står bilar runt hela banan. Det här är inte racing, det här är krig. Ja, det blev gulflagg och sen blir det ju rödflagg naturligtvis. Vi måste samla upp det här, och dessutom ser vi regnet imman på insidan. Det är inte lätt att se. Jens, vad var det som hände? Ja, det var jag själv som gick lite för fort över krönet så jag tappade bakänden och jag lyckades aldrig få igen. Och sen är det ju väldigt kort med avåkningszoner där nere så att jag fick inte tyvärr tillbaka bilen innan jag var inne i däcket, tyvärr. Hur känns det då? Skadade du dig? Nej, det var ingen fara. Det tog rätt hårt på bilen så vi får se hur det ser ut när vi får in den här. Men med mig är det ingen fara. Jag har väl lite ont i nacken imorgon, men det får man efter en sån här smäll. Katastrof för Jens Edman. 2 poäng före Colciago bara i detta nu. Och nu kör han inte längre, men det gör Colciago igen. Nilsson startar sist i detta race. Bestraffat för påkörning av Löfven. Safety-Karin går in och så har vi Krokström Nyström. Samma startande som tidigare. Kristoffersson, Tobias Johansson. 3 Audi mot en Nissan ner mot första kurvan. Thomas Nyström gör kanonrace här. Bakåt från Magnus Krokström och så har vi Kristoffersson. Och så är vi på väg mot första kurvan. Och vi ser hur mycket vatten det är som sprutar upp på rutan. Så stänger han till Kristoffersson. Vill inte släppa in Nyström. Men går in och Ron Pettersson upp till höger. Och så får Nyström en smäll och så går han rakt ut utanför Kurbsen i sanden, och det är Kristoffersson på andra plats följt av Tobias. 3 stycken Audi i teten. Och sen har vi 2 stycken Nissan då, Nyström och Kalle Rosenblad. Och följt av ännu en Audi naturligtvis med Roberto Colciago, den kanariegula bilen. Och bara flashen som jagar upp stenhårt ifrån bakersta ledet till 18 rutan efter bestraffningen. Och han tar sig förbi Niklas, eller om det är med Karveken naturligtvis. Bakåt från Nyström, och sen så har vi då Colciago som försöker finta till höger och till vänster. Och så försöker han på högersidan, nej till vänster igen. Och så bakhjul till luften, så täcker Nyström, täpper till. Lindblom gör ett jätterejs där bakom i Volvon. S40 åker med Colciago som är förbi Nyström. Och då har han alltså Kalle Rosenblad framför sig i detta nu. Och i de här regniga förhållanden så är naturligtvis en Audi ändå mer behjälplig ut under 180 grader mot vad de framhjulsdrivna bilarna är. Och här ser vi då helt plötsligt att Niklas Karlsson gör en stöt med sin röda Alfa genom vänster ut på start och målraka. Ja, och går på det 11:e plats, och vi ska veta att Fredrik Ekblom vann här förra året. Båda racen, också för Tommy Kristoffersson i en Audi. Men det är kul med både Magnus Krokström och Tobias längst fram. Då åker vi flashen, slickar räcket hela rakan ner på sin väg fram. Han startar från 18:e plats och tar nu just nu Niklas Karlsson till vänster på era skärmar där hemma. Och så krokar Dr. Persson ihop med Janne Lindblom är det va, och sliter av hela bakpåfångarna. Tillbaka till Colciago, sätter in attack i vänstern mot Kalle Rosenblads Nissan. Och så är han förbi. Ja, han kunde inte göra mycket där. Det går ju som sagt otroligt fort den här vänstern upp mot backen upp mot 180 grader. Och där är fyrhjulsdriften outstanding. Pontus har problem också. Ja, han hade ju punktering i första hitet och nu har han det lite kämpigt igen. Janne Lindblom ligger bakom. Lindblom, Flash, Persson, Mattias Andersson, Karlsson på väg ner mot Nilsson-kurvan ner mot. Och så överstyr nog fruktansvärt på Pontus Smurt där. Ingen grepp, kalla bakdäck. Och det är inte lätt att hämta hem en sån här sladd med framhjulsdriven bil. Men det är Magnus Krokström alltjämt i ledningen. Han var bra nervös innan det här racet. Hur länge ska han orka hålla undan för de andra bilarna som bevisligen ska vara snabbare? Kristoffersson 2. Och så går Colciago förbi Tobias Johansson som öppnar dörren där. Tobias som kör för privatmästerskapet och släpper fram sin märkesbroder för STCC. Janne Flash på väg upp, knäpper nästa bil och är nu uppe på en 6:e plats. Han har Hubbeberg vid sidan. Nej, men Hubbeberg som fick ge sig lite grann. Men jag tror Hubbe tog tillbaka den. Han satt en sida rätt i flashen där. Och så blir Kristoffersson omkörd av flera stycken bilar. Här är Tobias Johansson som går förbi och Kristoffersson har problem trots att han har inställningen på hård nummer 9 i sin bil. Och det är någonting inte bra här. Mäkinen i graveltrappen och det är Pacecar igen. Och Kristoffersson har ett rejält problem. Det brinner om bilen. Jag får hoppas att det inte är maskin som är skjuten för Kristoffersson här. För då får han ju byta den.
Och med tanke på slutet på säsongen får han starta sist med ny motor på finalen i Mantorp. Det måste vara ett riktigt nattsvart läge för Kristoffersson. Omstart igen på detta som börjar mer och mer likna slaget vid Lützen faktiskt. Dimma och regn och det är bilar som står i varenda. Vi har inte så många kvar nu när Colciago sätter in attack på Krokström som kanske också öppnar dörren lite väl mycket där han för Colciago. Han tänker nog på privatmästerskapet och privatförarkuppen här naturligtvis. Så han känner väl att Colciago inte mycket att göra åt det. Han är ju så otroligt rutinerad Roberto åka Audi. Och varje gång de öppnar dörren så får de en ny ännu snabbare motor. Ja, det är lite pinsamt egentligen där för Kristoffersson och Colciago blir frånåt utav privatisterna. Men så är det. That's racing. Yep. Janne Flash Nilsson. Sa vi unisont när han går in i vänstern och knäpper nästan Nissan-bil. Otrolig körning utav Janne Flash Nilsson. Janne är fantastiskt skicklig på åka när det regnar. Han älskar ju åka när det är halkigt på det här sättet. Det är hans race helt och hållet när Colciago alltså leder detta artonde race att det är just nu. Och Jens Edman inte är med och mörtsätter in attack mot Höveberg. Här kommer han alltså, Roberto Colciago från Milano i ledning före Magnus Krokström, också han Audi. Tobias Johansson, också han Audi som vann det första loppet. Och sen så har vi Janne Flash som sätter in attack på insidan utav Kalle Rosenblad. Och vi ser här, de har fått lite innan på rutan och det är ändå värre i vissa bilar naturligtvis. All isolering är borta och all värme går rätt in i bilen och allt blir förångat. Här står Niklas Karlsson och jag tror att det ser ut som han har kört rätt in i bakänden på Hubbeberg ut efter långa start på morrakan. Och bägge två sitter i gravel trappen, inte bra. Janne Flash Nilsson från 18 plats till 4 plats nu. Kört om hela gänget. Fantastiskt kört av Janne Flash Nilsson. Och det är klart det behövs, speciellt nu när Jens Edman är borta och de behöver poäng för märkesmässskapet. Men här kommer han, Roberto Colciago, på väg mot mål och the checkered flag i denna, den 18 deltävlingen. Och han tar därmed sin 6:e seger i detta race. Krokström sida vid sida. Fantastiskt. Och på tredje platsen hittar vi då alltså Tobias Johansson. Men segrare, Roberto Colciago före Magnus Krokström, Tobias Johansson, Janne Flash Nilsson och Janne Lindblom. Och i privatförarkuppen hittar vi Magnus Krokström, Tobias Johansson och Dr. Persson. Roberto Colciago, your 6th victory. Yeah. And now you're in the lead for the championship. Si. Fantastic season. Yeah, this time I have to say thank you to Knutstorp because I have one problem on my car. It didn't pass me because it was good for the championship, but I have to say thank you to him. Magnus Krokström. Thank you very much. Yeah, really nice. Congratulations. Thank you. Ja. Varför säger han tack? Nej, jag satt ju inte hårt mot hårt. Han gjorde en mycket bättre omstart efter grön, efter den, vad heter det, omstarten där. Han kom snabbare bakifrån, han var lite orutinerad så att jag hade inte tillräckligt med fart ut på rakan. Han gick ut och markerade att jag tar in den och jag tänkte att han har visat för att han menade han. Så att, kommer han så kommer han. Jag hade också privatkuppen som prioritet ett då, va? Inte ställa till med några dumheter där nu och åka av risker, utan det var ganska safe. Körde med huvudet. Och totala sammanställningen efter 18 tävlingar. Alltså Roberto Colciago 154 poäng, Jens Edman 141, Kristoffersson, Kalle Rosenblad och Janne Flash Nilsson. Och i märkesmässskapet så leder nu Audi 226 poäng för Volvo 205, följt av Nissan, Opel och Honda. Och i privatkuppen hittar vi Tobias Johansson snart på ointagliga 222. Magnus Krokström, Thomas Engström, Peter Hallén och Anders Hammer. Det var allt för idag, men häng med nu till stadsloppet i Vancouver och träffa Kenny Bräck. Nästa fredag är vi tillbaka redan och då med programmet Ocean Race och den första previewn inför den stora jorden runt kappsäljningen. Vi ses då. Hej då! Hej då! På Autosport.